Hej allesammans! Idag så kommer jag faktiskt att göra någonting annorlunda. Vi ska för första gången på väldigt länge inte prata om gaming. Vi ska nämligen prata om en ny skärm som jag har fått. Den här videon är faktiskt i samarbete med BenQ och jag har fått hem en professionell redigeringsskärm som heter PD3220U. Som ni alla kanske vet så startade jag en karriär på Twitch för ungefär 6 år sedan. Där jag hittade gamingen och communityt i det hela. Och det var helt fantastiskt, vi har haft 6 underbara år. För ungefär 4 år sedan så ville ni att jag skulle börja starta en YouTube-kanal. Där jag vloggade när jag åkte på events, när jag gjorde vardagliga saker, vilket jag gjorde. Jag är en sån tjej som alltid haft svårt att koncentrera mig. Och jag märkte faktiskt att i redigeringen så hittade jag någonting som jag brann för. För ungefär 1,5 år sedan så hörde en kommunikationsbyrå av sig till mig och frågade ifall om jag skulle vara intresserad av att jobba som filmproducent. Det låter sjukt läskigt när man först hör det, men som ni kanske alla känner mig så jag tackar väldigt sällan nej till nya utmaningar. Jag visste att det var någonting jag brann för och de visste att jag inte hade någon utbildning, vilket jag fortfarande inte har utan jag har lärt mig allt på YouTube. De tyckte att det var en bra grej. Här är vi nu idag, 1,5 år senare. Vid sidan av mitt filmproducentjobb här i Luleå så jobbar jag även åt Elgiganten och gör mycket gaming-content till deras sociala kanaler. Jag fick äran i somras till exempel att åka till E3 i Los Angeles där vi var i ungefär en vecka och gjorde content. Och därifrån så åkte vi även till Tyskland och Gamescon som är världens största gaming-utställning. Här i Sverige så håller vi till på mycket LAN och gör mycket events där. Vi har Ninjat, vi har varit på Northspawn, vi är på Dreamhack 2 gånger om året och vi har även ett eget intern LAN. När vi är borta så här så jobbar jag på min MacBook Pro och jag tycker att den funkar superbra. Men när man kommer hem så är det väldigt skönt att kunna sitta ergonomiskt och därför är den här skärmen så himla perfekt. Bredvid min gamingstation så har jag då en egen redigeringsstation här borta som jag ska visa er alldeles strax. Varför har jag fått en redigeringsskärm? Det är så här att alla mina foton och alla mina videos som jag har redigerat fram tills idag har jag gjort på mina gamingskärmar. Som sagt, jag är väldigt ny i yrket, jag lär mig fortfarande sjukt mycket. Jag kan väldigt lite om color correcting och color editing överlag. Men det är någonting som jag känner att jag brinner för. Jag har fått den här skärmen för att jag ska kunna utveckla mig som en content creator. Jag är så sjukt glad för att jag kan säga att jag har redigerat 2 stycken filmer på den här nya skärmen. Och även foton. Och det är en stor skillnad. Som sagt, alla skärmar de reagerar på färg olika. Så när jag redigerar på mina gamingskärmar och jag tycker att det ser bra ut kan jag ladda upp den på YouTube, kolla den på telefonen och den ser helt annorlunda ut. Färger beter sig olika och därför är jag så sjukt glad att jag har fått den här redigeringsskärmen. Jag har använt den i ungefär 1 månad och det är så sjukt mycket olika egenskaper som jag verkligen fattar tycke för. Den här skärmen är alltså en 32 tums 4K-skärm med 10 bitars färgdjup. Den är 100% sRGB och även REC 709. Skärmen har även äkta HDR10 med 1,07 miljarder färger, en uppdateringsfrekvens på 60 Hz och den har även IPS-panel. När jag först packade upp den här skärmen, det första jag lade märke till var att den var väldigt tung. Men när man väl satte ihop den så förstod man varför. Det är sjukt bra kvalitet på hela skärmen, man känner att den är rejält byggd. Jag redigerar idag på en 15-tums MacBook Pro från 2018 och en av de första grejerna var när jag packade upp skärmen var att faktiskt foten matchar till MacBook Pro, vilket jag inte hade förväntat mig. Så att när man har dem bredvid varandra sida vid sida så ser de så sjukt snygga ut tillsammans. En av de grejerna som fascinerade mig mest med den här skärmen, det var faktiskt att du hade Thunderbolt USB-C och du hade en så pass kraftig en så att du laddar din MacBook medan du liksom delar skärmen eller vad man ska säga. Uttagen på den här skärmen är då 2 stycken HDMI, vi har DisplayPort, vi har hörlursuttag, 3 stycken USB 3.1 nedströms, USB 3.1 uppströms, USB-C downstream, Thunderbolt 3 och 2 stycken Thunderbolt 3 och en upp till ström till 85 watt, vilket är den som jag laddar min MacBook med. Skärmen är även non-reflective, anti-gloss. Du har inga color shifts från olika vinklar, 178 degrees viewing angle. Du kan välja ifall om du vill ha skärmen liggande eller stående. I förpackningen så följer givetvis alla kablar med. Det följde även med den här super USB-sladden som jag laddar min MacBook med, vilket var skitsmidigt. Förutom alla kablar som följer med i kartongen så följer det även med en hotkey-puck som heter G2. Den här pucken kan du ha förinställningar på, du kan använda den egentligen som ett kontrollcenter. Du kan styra alla dina inställningar utan att behöva pilla längst bak på skärmen.
Någonting som jag tyckte var snyggt, det var att det följde med ett kalibreringsschema för exakt den här skärmen. Så att de har alltså kalibrerat den direkt från fabrik. Någonting som är bra, och speciellt när man bor här uppe i Norden, när det inte är så mycket sol på vintrarna, det är att du kan ställa in low blue light på den. Du har olika lägen och du kan även välja att göra så att skärmen säger till dig när du behöver ta en paus, när du behöver vila dina ögon. Vilket jag tyckte var en väldigt cool effekt, för att det känner man ofta inte av själv kanske. Att ha en 4K-skärm var faktiskt ganska givetvis för min del, för att jag jobbar som sagt väldigt mycket med 4K. Min kamera spelar in 4K, min drönare spelar in mycket 4K-material, och då är det ganska skönt att se upplösningen i dess verkliga storlek. Som sagt är jag väldigt ny inom det här yrket och jag har fortfarande väldigt, väldigt, väldigt mycket att lära mig kvar. Men det som är så skönt är att jag nu för första gången faktiskt har väldigt stor chans att lyckas, med tanke på att jag har en editing-skärm som visar de verkliga färgerna. Så förhoppningsvis i framtiden så kommer jag kunna redigera en film eller foton till exempel, visa dem på telefonen och de ser faktiskt exakt likadan ut som jag hade tänkt mig. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här lilla reviewen som jag gjorde. Och som sagt, jag har väldigt mycket kvar att lära mig, dels när det kommer till både till redigering men och även om den här skärmen, för att jag inte haft den så himla länge. Men jag har en känsla av att jag och den här skärmen, vi kommer bli väldigt bra vänner. Stort tack till BenQ som har skickat mig den här skärmen. Och ifall om ni vill se mer av mig så finns jag både på YouTube, jag finns på Twitch ifall om ni gillar gaming, och även Instagram ifall om ni gillar vardagliga uppdateringar. Tusen tack, så syns vi i nästa video.